Under torsdagen var det upptaktsträff för ettan södra. Nykomlingen Ängelholms FF presenteras av Roar Hansen. Ja, Roar Hansen, det börjar dra ihop sig till seriepremiär. Börjar du få det här pirret i magen? Börjar du känna till på allvar nu? Det är för tidigt. Jaså? Med åldern har det blivit så att det infinner sig bara någon dag innan. Okay. Nu är det fokus och slipper de sista detaljerna, men själva det där pirret, ja, det kommer någon dag innan. Är det typ. Sånt som kan njuta av försäsongen då alltså? Faktiskt. Mm. Faktiskt. Och framförallt när man har en ny utmaning framför sig, då känns det som att man fokuserar sig ännu mer och försöker jobba med varje grej. Ängelholm, nykomlingar. Om jag säger att utav alla Skånelag så är Ängelholm kanske det som kommer sluta överst när vi räknar tabellen. Tror du jag har rätt eller fel? Ja. Jag kan bara säga som så att vi har jättestor respekt för Division 1 Södra, för det är en jättetuff serie. Men sen samtidigt så är ju inte varken truppen eller klubben liksom heller rädda. Vi har ju klart målsättning att AFF ska vara tillbaka på denna nivån och för att sen så småningom ta ett steg till, men jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska svara på den. Men nej, det är klassiskt. Men vi säger så här då. Kontinuitet är någonting som få fotbollsklubbar verkligen kan arbeta med. Ängelholm har fått det. Och du har varit en stor del i den kontinuiteten. Vad betyder det? Ja, men det är just kanske att inte börja om hela tiden. Utan kom dit 2019, då var det åtta spelare som vi tänkte, oj, det här omklädningsrummet är tomt. Men sen har vi tagit det steg för steg hela tiden. Och med hjälp av givetvis några rutinerade spelare, men de flesta spelarna kommer ju från vår egen akademi och kanske då killar som inte fått plats i HF eller Halmstad. Så att det är ju en klassisk eller AFF-grej. Det var ju egentligen så vi byggde det förra gången jag var där också. Så att det är mycket igenkänning för mig. Och sen att man liksom kan påverka hela tiden själv. 60% är från de egna akademin. 95% är från närområdet. Det var just den detaljen som Landskrona Boys lyfte fram gång på gång på gång som en förklaring till sina stora framgångar förra säsongen. Vad betyder det att ha den här lokala prägen? Vi spelar ju fotboll i en hockeystad. Och vi har HF där som folk håller på och vi har Halmstad i norr och sen finns Landskrona här också. Det är ju så att på något sätt måste vi göra oss själva intressanta och inte titta på andra utan fylla vår roll i näringskedjan. Jag tycker liksom att just den lokala präglen att folk, de som går på HF och tittar på våra matcher, det är ju väldigt kopplat till tränarstaben, till styrelsens familjer, till spelarnas. Det är ju det som är grunden. Och sen vill vi ju då attrahera andra också givetvis, men på något sätt så är vi ju, blir ju hela AFF som en enda stor familj egentligen. Men det går ju att vinna över hockeypubliken och annat löst folk. Nu minns ju själv hur det såg ut när det var en liksom ett motlägg från att gå upp i Allsvenskan eller när klubben var ju det. Nej, men så är det ju. Och det är det jag säger, titta inte på andra och var avundsjuk utan bygg ditt eget och sen får ju fler och fler upptäcka och tycka att de där de gör något ganska bra ändå. Hur har försäsongen varit? Intressant, lite jobbigt. Nej, men lite jobbigt, vi har haft alla lag och skador men lite jobbigt har det varit. Spelet har inte riktigt kuggat i på det viset att vi har våra försvarsspelare har skadat flera stycken av dem. Men sen har vi spelat jättetuffa matcher, det måste jag säga. Så vi har spelat i Division 2 nu flera säsonger och helt plötsligt möter vi bara, ja, vi mötte Eskilsminne i första matchen och sen har vi mött seriekonkurrenter eller bättre lag i svenska mästaren också till och med. Så att det är klart att det har varit en tuff och få ett resultat och vinna matcher. Men däremot så har det ju varit jätteintressant för killarna. Ja, Svenska Cupen, det var väl ett sånt tillfälle då man verkligen kan lägga 100% fokus på sportsliga och inte bry sig om resultat på samma sätt. Ja, men så var det ju. Så det var ju en jätteupplevelse att vi fick en fotbollsfest liksom i februari i Ängelholm och många av mina killar har ju aldrig mött så bra fotbollsspelare. Och då få möta de allra bästa, det är ju bara jättekul.
Trollhättan väntar dig premiären. Vad förväntar du dig? Trollhättan är ju... ett topplag? Förväntat topplag och har väl varit stabila där uppe. Så att det hårt. En hård match. Det är bara så. Och sen är det ju en faktor också. Jag pratar med killarna om det. Vi kommer från Division 2 och då, vi har haft seriepremiär i juni månad, 2 år på raken. Nu helt plötsligt ska vi spela fotboll på sådana här aprilplaner. Så att ja, det ska bli intressant att se. Det är det bästa som finns. Ja, men det är det ju. Men de är ju inte så, några av dem är inte så erfarna. Så vi får väl se om de kan anpassa sig. Och kanske att i början av serien gäller det faktiskt att göra ett jävla jobb. Lycka till. Tack.